Fan vad fina ni är. Hörni, jag ska hålla mig kort för vi vill gärna lyssna på musik. Men jag måste bara säga, det här är så himla, himla fint. Det här är sista gigget Self Deception gör i år. Vi börjar i Göteborg, vi slutar i Göteborg. Så jävla fint. Tack för att ni alla är här. Hörni, vi ska bjuda på lite skandinavisk musik. Det här är Scandinavian.
Thank you.